Jag är Magnus Henry. Jag är nu 34 år och har arbetat som lokförare i ungefär 8 och kände att jag ville ha något annat, att kunna ägna mig mer åt min familj och faktiskt kunna ha helgerna fria ifrån arbete, så att jag valde att plugga om. Och just nu håller jag på att utbilda mig till UX-designer. UX-design är ju en engelsk förkortning för user experience, och det är fokuset på UX-design är hur en användare upplever en produkt. Det kan vara en tjänst, det kan vara en hemsida, det kan vara en telefonapp, det kan vara praktiskt taget instrumentpanelen i din bil. Man ska kunna som användare enkelt plocka upp någonting och känna att jaha, det är så här det fungerar. Du ska inte behöva sitta och slå i en manual på 200 sidor, utan du ska intuitivt kunna förstå och bearbeta den informationen som kommer och på så sätt kunna enkelt skapa en bra användarupplevelse när du använder produkterna. En bra UX-designer utmärks genom att vi har en hög form av empati, eller en hög nivå av empati i vårt arbete. Vi ska ha en förståelse för vem användaren är, vad användaren har för problem och hur vi enklast gör för att lösa användarens problem. Det som jag tror gör mig till en bra UX-designer, det är bra förmåga att kunna ta in min omgivning och kunna ta in min omgivnings känslor och frustrationer i det alldagliga livet. Att jag väldigt mycket suger åt mig andras sinnestillstånd, så att säga. Och kan på så sätt enkelt sympatisera när det uppstår frustrationer i människans anslutning till tekniken. Anledningen till att jag började plugga UX-design var för att jag blev bränd av dålig UX-design. Bra UX-design, det märker man inte. Men dålig UX-design, det märker du så snabbt. Och det var det som hände mig. Jag jobbar som lokförare fortfarande. Och vi fick in ett nytt system för att planera och styra våra arbetsdagar. Praktiskt taget systemet som säger klockan 10 ska du gå till tåget, klockan 10.05 ska du köra tåget, klockan 11.00 går du av tåget i Vänersborg. I våra gamla system som vi hade så hade vi, för att få till sig informationen för någonting så tog det kanske 5 steg. Vi kan säga 5 klick på telefonen. Men i det nya systemet så tredubblades detta. Så att den informationen som vi skulle ta till oss på 5 steg förut var vi helt plötsligt ta till oss på 15 steg. Som lokförare att behöva sitta och göra 15 steg i en telefon medan man kör ett tåg i 200 km/h, det är inte optimalt. Så jag kände det helt enkelt att jag blev bränd av detta och insåg hur mycket det spelar roll att vi ska kunna förstå oss på den tekniken vi faktiskt använder. Året som gått har ju innehållit väldigt mycket olika saker. Vi har gjort allting från research, vi har skapat personas, vi har skapat användarresor, vi har skapat empathy maps. Och från själva research och själva upplevelsen så har vi även jobbat väldigt mycket med det visuella. Hur saker ska se ut, hur saker ska lysa upp när du hovrar över dem med musen praktiskt taget. Allting som har reaktionen med teknik. Det var oerhört roligt att jobba för en riktig kund. När vi utvecklade en hemsida åt Småtrollens föräldrakooperativ i Askim. Det var väldigt roligt att faktiskt på något sätt sätta det vi lärt oss i riktig praktik. Att vi faktiskt får visa vad vi går för utanför klassrummet. Och det tror jag skulle varit än så länge höjdpunkten. Det mest utmanande det här året har ju varit också att kunna ta till sig det pixelperfekta.
tror jag. Spacing på text ska vara 1,69%. Alltså, jag har alltid svårt för att ta till mig lite, ja, det är siffror i största allmänhet. Så just det här att man ska lära sig vilken exakt som radavstånd och radhöjd och vilken textbredd man ska ha, det har varit utmanande. Det har funkat, men jag har verkligen fått sätta min hjärna på prov där och få det att fungera korrekt. Om jag hade rest tillbaka i tiden innan jag pluggade så hade jag gett rådet till mig själv: börja plugga tidigare. Tror jag. Det hade varit det mest korrekta, för jag känner verkligen hur jag trivs i den utbildningen jag gör. Att arbeta kreativt och faktiskt kunna hjälpa folk med utmaningar i vardagen. Alltså hade jag vetat om det här så hade jag nog börjat plugga flera år tidigare. När jag är klar med utbildningen? Ja, just nu, 1 år in i utbildningen, så känner jag att jag hade velat jobba på någon sorts konsultbolag som lånar ut sina tjänster till olika. Det kan komma att ändras, absolut, men jag känner det att jag är lite bra på många saker. Och jag tror att om jag hade arbetat på en konsultbyrå till exempel med olika faser i UX-processen, då hade jag antagligen kanske fått en lite mer uppfattning om exakt vart min nisch är. För jag tror att det är väldigt mycket att, även om man kan vara generaliserad UX-designer, så tror jag att man tids nog kommer inse att man är nog lite bättre på en sak än de andra. Och jag har inte hittat det än, men det är jag väldigt nyfiken på att hitta. Jag tror att jobba och antingen frilansa eller konsultbyrå för att hitta det tror jag kan hjälpa mig väldigt mycket. Någonting som jag inte hade velat göra efter utbildningen? Ja, någonting som där en process att byta en knapp tar ett halvår. Vill inte namedroppa någon, men olika regioner, så här, fullmäktige, myndigheter. Det känns som om processen där är långsammare än vad den kanske är ute i den privata sektorn, tror jag. En typisk arbetsdag våren 2027. Oj, på 1 minut. Jag vet inte. Jag är inte bra på... Jag har kört tåg hela mitt liv, så att jag vet inte hur en arbetsdag 2027 kommer se ut för mig. Den kommer antagligen vara på möten. Kommer kanske ha en stand-up eller 2. Lite lunch. Lite praktiskt arbete med vad jag nu jobbar med. Och sedan en cykel hem för att hämta barnen. Ja, det är en svår fråga. Kan faktiskt inte svara på den på ett bra sätt. För jag har aldrig varit i den branschen eller i den miljön som jag pluggar för att komma till. Jag har alltid varit ute och gjort någonting. Jag har kört tåg eller kört värdetransport eller serverat öl. Det är en helt ny dimension jag ger mig in i som jag inte riktigt kan uttala mig någonting om hur det faktiskt ser ut när jag kommer dit. Det får vi se när jag har gjort lian. Då har jag en liten uppfattning om hur det kan vara.